CGI har funnits i Kiruna sedan 1986. Och i Kiruna så jobbar vi både mot myndigheter, vi jobbar mot gruva, vi jobbar mot rymd. Så vi brukar lite skämtsamt säga att i Kiruna finns det världens högsta IT, från 80 km ovan jord till 1500 meter under jord. Jag är fantastiskt stolt över det arbetet som mitt team gör. Vi är med och skriver om regelverket för hur betalningar sker och flödar i Sverige. Vi försöker i våran verksamhet nu hitta erbjudanden som skapar den bästa livskvaliteten för medborgarna och de bästa förutsättningarna för företagen. Jag och mitt team jobbar med en stor global manufacturing-kund. Vi är närmare 200 personer i vårt team och vi hjälper kunden med support, utveckling, test och application operation på tre stora Dynamics RX-lösningar.